Leo. Spelar bakom Andrea! Killar, högt upp nu! Bakom Andrea så ni kan jaga! Upp! Kom i fart nu! Filip, upp! Där, jag kom på bollen! Bra, Henrik! Bra! Bra! Kör, kör, kör! Ut med den! Bra jagat, killar! Bra gjort, Tim! Grabbar, upp snabbare! Bakom honom, killar! Bakom Andreas! Backa ner! Backa ner! Öppna upp! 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 Och där, på! Framåt, framåt! Bra, Filip! Upp och tackla! Bra, tackla! Support! Ner på benen! Bra, Filip! Tackla, tackla! Bra, Filip! Nej, det var muskler. Det var muskler. Tackla hårt! Det är nio kroppar. Tackla hårt! Det är det här. Det är borta. Det är borta. Framåt, framåt! Vänd dig om, så ja. Bra. Håll i bollen! Bra, Henrik! Kör på igen! Ja! Bra! Kör på! Framåt! Bra, Henrik! Spring! Spring framåt! Det är bra, Filip! Jobba starka ben! Filip behöver övertygen på den. Det är bra. Bra, Filip! Vilar du? Följ efter nu, grabbar! Följ på! Upp och jaga! Hjälp mig ändå! Ta honom! Bra! Låt dem inte få utrymmet! Upp igen! Bra spelat, Enköping! Bra spelat! Bra spelat!
Kom igen killar! Ni lyfter ordentligt så tar ni er det. Ha en ordentlig försvarslinje killar. Vad sa du? Måste hålla ihop grabbar! Alla upp! Upp och jaga! Muren! Upp på rak linje! Upp på rak linje! Bra tacklat! Spela på! Det var grönt! Det är bra! In och ta den! Ta den bara! Bollen är fri! Det är bra! Henrik, gå in och ta bollen! Håll djupt nu! Alexander, på sidan! Bra, Henrik! Tryck igen! Vackert! Kör på! In där, in där! Ja! Skäll bollen där, Henrik! Andreas, lägg dig ner och lägg bak bollen istället för att kasta den. Då kommer den till oss istället. Henrik, är det okej? Det går han strax, det går han strax. Ställ upp i sedan, andra sidan. Erik! In och hjälp honom! Ta igen! Bra killar! Bra EKF! Mycket bra! Jättebra.
Bort med bollen där, från! Vik in, Nils, vik in! Bort med bollen där, från! Bra tackling! Mycket enkelt. Försvarslinje, grabbar! Försvarslinje! Erik, kom med där, in i lucka! Jag såg att det började. När jag ropade så måste vi av. Ja, jag vet. Det var inte mitt fel. Det var jag som var uppe. Bra jobbat. Jättebra spel. Upp igen, killar! Okej, på nu, killar. Upp och ta. Okej, samlas in. Kom. Det är Joakim och Leif på dem. Okej, killar! Då tar vi bollen! Är ni på väg? Jättekul! Vi ses med det. Det gör vi. Tack så mycket! Hallå! Thank you.
Hör ni upp! Längre upp! Längre upp! Axel, in! Axel, in! Nils, backa bak nu! Men! Och bollen där nu, grabbar! Kom igen! Kör! Kör, kör, kör! Kör, kör! Kör, bra Henrik, du fick bollen där. Okej killar, upp och ta nu. Ek, låt dem inte komma här på sidan om det är så. Ek. Känns till nu. Kom igen nu, ta den här tacklingen om du kommer folk. Där är din Ek, in! In! Bra Filip, kom igen, kom igen Filip! Bra! Ja! Tacka! Bra Henrik! Ja! Kör på, kör på, kör på! Bra, bra, bra! Bra! Bra jobbat! Yeah, yeah, yeah.
KF! Bra at the end of the game, I was like, "Wait!" We got a French boy, just want to pick it up. Max, kom igen!